Jag heter Katarina Andersson och jag arbetar som kommundirektör här i Falköpings kommun. Utifrån årsredovisningen så kan vi stolt konstatera att vi har tagit utvecklingskliv framåt. Och det är gott att veta och bära när vi nu ska fortsätta med det framtida arbetet. Vad ser vi då i årsredovisningen som blir viktigt för oss framgent i vårt fortsatta arbete? Jo, vi ska ta vara på människors, i än högre grad ta vara på människors kreativitet, kapacitet, vilja att våga och vilja att ta ansvar. Det skapar en lärande organisation som klarar att omsätta nytänkande i handling. Framåt behöver vi i större utsträckning ta utgångspunkt i människors behov. För att få bästa service och tjänster så ska vi involvera i allt högre grad. Alla tjänster och service, det sker i mötet. Mötet med medborgare, elever, brukare etc. Och det som inte sker i mötet, det blir inte resultat och det blir inte kvalitet. Vi bör också finnas i mellanrummen mellan våra verksamheter. För det är nämligen där ofta problemen, men också lösningarna finns. Att väva samman våra kompetenser så vi tar ett gemensamt ansvar och samlar kraften, så är jag övertygad om att vi är på rätt väg i Falköpings kommun. Det är så samhällsbygget sker. Och vet du vad? I det lilla vardagliga skapas det stora.